Ja, så här ser det ut då. Europanyheten som sitter nu installerad här på betongfabriken som Lya Betong har utanför Haninge. Som mäter alltså lufthalten i realtid på betongen. En keramisk platta och ultraljud som sänds ut. Och ja, ganska imponerande åtminstone i vikten kan man ju säga. Per Davout från Grace, vad är det vi ser just nu här pågår? Just nu så håller vi då på och kolla den betongen som vi blandade. Och det ska mätas lite luft, det ska mätas lite temperatur och det ska vi mäta lite sättmått också på det här. Och temperaturen, vad var den? 21,9, 22 prick. Ja, det verkar väl bra. Det mest intressanta är väl kanske vad luften är i det här då. För luften som vi mätte då i blandaren där uppe, den hamnar på 5,97% enligt er nya utrustning då. Ja, just det. Vi kan väl avrunda det till 6. Hundradels procent av luft tycker jag är lite väl noggrant. Men ja, 6% luft och det stämmer väl överens med deras krav här så att. Nu har det hänt något med den här betongen då sen den kom ut ur blandaren. Ja, den har kommit ner på bilen och kört runt hörnet här. Och vi får väl se hur pass väl det här stämmer överens. Om det har hänt något helt enkelt. Men, det har stämt förvånansvärt bra faktiskt. Jag tycker det här är ett stort steg framåt. Och det här är första gången i Europa som det här görs. Ja, det är första enheten vi levererar. Det används i USA i ett par år egentligen då vi tillsammans med den producenten har jobbat med den här tekniken i ett par års tid. Det har körts ett par enheter, det är väl 10-12 enheter i USA. Lärt oss mycket, tagit bort en hel del barnsjukdomar och nu tror vi att det är dags att ta det till Europa helt enkelt. Ed, you have flown over here just to see this special occasion, but you have worked with this for a long time. Yeah, I've been working with this for 4 years, getting it developed, understanding how the technology works and how it can be adapted to precast and ready-mix concrete production. All these different mix designs, materials that have to be dealt with, different mixers, different mixing actions. All the ingredients are different, so got a pretty good understanding over all these years as to how AirTrack can help a producer make more consistent concrete. And for how long have you used this in the States? For 4 years now. So we started out small and we've grown it to, and we learn every year, different applications, different mixer types and all the effects of it. So we're kind of expanding our knowledge base and bringing our technology over to your country now. Måste vi höra med Thomas Finnar eller Lya Betong? Det är du som är beställaren av den här mätutrustningen. Håller du med Per om att det är inom marginalen? Ja, det kan man väl säga. Det tycker jag. Det är väl fullt godtagbart. Det är 0,3-0,4% fel, men, eller ja, vad som är rätt och fel. Men det är absolut inom marginalen. Och, jag tycker det är lite kul. Det är lite innovativt, men sagt. Och det vi kan se det är väl att man vet vad man skickar ut för någonting från blandan och det är ett bra sätt att säkerställa kvaliteten för både för oss själva och för kunden tycker jag. Så att det här hör framtiden till tycker jag. För normalt så gör ni bara en test här nere då? Ja, alltså det sker ju både test här på fabriken och även ute på arbetsplatsen. Så att vi ja, i en del fall har vi på arbetsplatsen när vi har ja, brobetong och XR4 klassade produkter. Så att det vi gör här med, man säger normalt sett bascement, då tar vi det bara på fabriken och sen får vi följa upp det då ute på arbetsplatsen. Just det, nu är vi i blandarstationen här på Lya Betong utanför Haninge. Och vad är det vi ser just nu då Per? På blandaren sitter det monterat en AirTrack. Och det är den enheten som registrerar luften som finns i betongen inne i blandaren samtidigt som det blandas. Den fungerar med hjälp av ultraljud. Så att det skickas en ultraljudsignal som ja, studsar i betongmassan beroende på hur mycket luft det är i den. Och sen så
kommer den tillbaka in i mätaren. Ja, Per, nu är vi inne i kontrollrummet här då, där den här givaren sänder signaler som kommer upp i ett ska man säga, på en skärm då. Vad är det vi ser? Ja, nej, det är precis skärmen. Och vi ser alla de batcher som är producerade under dagen. Vi ser temperaturen i respektive batch. Hur temperaturen har varierat över dagen. Och vi ser lufthalten som då, beroende på då, om det har varit en lufttillsatt betong eller om det har varit en betong utan luft. Och samma skärm har du på din mobil också. Ja, det här är ju jättespännande. Allting ska ju ske i appar och i iPhones numera. Så att samma information som finns på skärmen får vi även upp i en mobil eller iPad eller vad man nu vill. Yeah, let's show this to the camera. What are we seeing here? So this is the instrument that goes inside the mixer. So there's a clamp that goes on this, so that's put into the mixer so that this flush face is equal with the wear plates in the mixer. So as the concrete is brought to the face of this and the paddles bring fresh concrete to it, it generates an acoustic signal and it picks up the sensor and determines what the air content is based off of the face of this instrument. And we have a question earlier about the durability. So we anticipate, you know, with the ceramic face now, this should last multiple years in a concrete mixer. And that's more long time than the pedals. Yeah, because of the wear plates in the mixer are made of steel, and this being made of ceramic, this should outlast, you know, the wear plates that are in the mixer. But you have had some problems with the durability. Well, the first generations of this had a steel face on it, so we found that the steel face was wearing out like the wear plates in the mixer, and we were having to change them more frequently than we anticipated, because there's a lot of material being brought to this. And so, as you can imagine, inside a concrete mixer, it gets a lot of wear. So we had to make it more durable, we had to make this out of a different material. So we investigated it and found that ceramic was the best material that's going to last the longest.